Lo estoy viendo. Oye. No alguien que se detect. O alguien detect. Känner du det? Så nu kommer du få möta... Bara för att det heter han som har det här kontot. Det är ju den här kumaspelaren. Fan, ser du på min PP och BP? Kul, 10 kronor bättre. Vad ska jag göra? Yeah.
Nej. Det kan falla då. Yeah.
snart. Thank you.
Ja, monsieur. Och då kommer han väcka. Har en kvar kvar. Inte ens läsa. Kul, kul, kul. JD versus Fukushuu. Space opera symphony. Trophy.
Nu är klockan 20:38, nu är det dags för 10 matcher med den här dagen. Har du en butter hemma eller? Emma, A. Yeah.
körde lite Vipo då. Jag körde i 16 minuter. Nej, du. Yeah.
Nu är jag där. Come on!
glad med. Pinocchio! Det är lite kört nu. På ryska. Okej, nu fick jag faktiskt höra låten som betyder att jag vet vad den ska vara. Nej, jag fick höra låten. Aj då. What is it for me? Yoo-hoo. Raging with flashes. Men det är långt om. Thank you.
den tar ingenting. Alltså den tar max 30 eller 40. Jag tror 2, 3 slag. Den tar ju rätt lite. Ja, den tar ingenting. Tumle. Nu vet du, nu är det två High Punch Typhoon och en medium slag, så är det död. Tänk på det bara. Nej. Jag får att det är två. Kolla på mig. Jag vet inte, någon naken sen. Som är sett. Han ska kyloka. Om vi provar. Han är den som kommer igenom det.
direkt av den. I will take you to the tandem and back. A corner she fell. Nej. Helt enkelt nej. Okej, okay, det är bra. Nej. Ja, det ska jag. Ja, det ska jag. Precis. Passa på. Jag ska
också en massa läxan. Speciellt när man ser in i magen. Det är en metafor för mig helt annat. Det var för han har ju en kostym här. Ja, alltså han har ju andra läxor som jag har, men det är bara att jag orkar en slång med så många bara trycka. Vilken bestämd min han har.
tänkte att du skulle chippa dig. Now I know. It's third off the back. I don't know.
Du kommer. Han blir min svane. Det är crazy, eller? Jag ser att han heter Östen, han som kommer. Östen. Jag ser att han heter Östen. Mm, att han heter han som kommer, Östen. Dangerous foe. Man heter. Jag måste veta, jag lär mig det. Jag var ju död, jag sa ju det, jag hade rätt. Jag ser att du kastar. Jag ser att du kastar.
kast. Jag såg animationen för kastet, men jag visste inte att min... Normalt så kan du göra nullt efter ett kast. Alltså generellt sett. Men då måste jag ha en 8 frames ult i så fall. Eller nej, 6 måste jag ha. 6 frames ult. Det kan nog stämma i för sig. My bad. Jag skulle ha kollat det. Helt sida, men let's go. Nej, jag vet inte.
Vem är den här fyra av dem? Jo,
telefon på det. Jag bara stod och kollade på att jag skulle träffa dig. Därför satt jag och kollade framåt. Alltså, mot dig. Fick det innebär. Så jag blockade ju för att jag skulle komma framför dig.